riskfaktorer i en relation. Hur vet man om sin partner är otrogen? Vad finns det för riskfaktorer? Det finns ett antal olika, men den första riskfaktorn som jag kommer att tänka på, det är det här med om det finns ett känslomässigt avstånd mellan mig och min partner. Alltså att om vi inte riktigt lyckas vara sårbara, öppna, autentiska och kunna liksom prata och lösa problem tidigt innan de växer till sig och kanske liksom tippar över till att bli någonting som är väldigt svårt att lösa. Så att det gäller att ha liksom ett flöde i kommunikationen, vara öppen, vara mjuk, vara sig själv. Men den bästa versionen, liksom en schysst, sårbar version. Så kommunikationen är viktig. Finns det fler riskfaktorer? Ja, det finns det. Och det är faktiskt personligheten hos den då otrogna. För att vissa människor kommer att vara otrogna oavsett vilken partner de har. Så att, och det ska vi ha med oss om det är så att någon vet med sig att ens partner har varit otrogen. Så är det viktigt då att komma ihåg det här som jag nu ska säga. Att förmodligen har det inget att göra med dig, utan det är partners personlighet med hög sannolikhet. Eftersom vissa personer är mindre empatiska, spänningssökande, de kan vara variationssökande, de kan vilja till och med ta liksom makten på ett lite passiv-aggressivt sätt bakom ryggen då genom att vara otrogna. Vissa är otrygg undvikare till anknytningsmodellen, så att det finns många personlighetsvariabler känsliga för uttråkning. Så det finns många olika komponenter där som kan påverka och få personen att välja otrohet. Så det med att fråga om en person har varit otrogen tidigare på till exempel en första dejt, det är ingen dum fråga att ta upp? Absolut ingen dum fråga, det är en bra fråga. Och samtidigt, då får vi ju hoppas på att personen i fråga är ärlig. Det vet man inte heller alla gånger. Finns det fler red flags eller riskfaktorer? Yes. Och det är längd på relationen. Och det är lite tråkigt. Det bär mig emot att säga det, men så är det faktiskt. Att liksom lusten dämpas och mattas av ju mer hemtama, ju mer bekanta vi blir med varandra. Så att det här trygga, det är lite fascinerande här, men det här trygga som vi egentligen söker oss till. Vi vill liksom kontrollera vår tillvaro, det har varit en överlevnadsfördel, ett mål, men samtidigt, ju mer trygga vi blir med varandra, desto mer liksom lugnar sig lusten ner.